1244. I figuren visas graferna till två funktioner: f av x och g av x. Vi ska identifiera dem. f av x, den ser ut så här. Den rak linjen. Och g av x, den röda, ser ut så här. Okay. Bestäm f av 2 och g av 2 det betyder att det finns x där. Och det finns x där. Det betyder att de är x2 så jag ska vi jag ska lösa, jag ska lösa a när då. A. Så f av 2 är lika med. Så tittar jag på den blåa. f av 2, x2 så går jag till negativ 2. Tittar jag på den röda. Alltså g av 2. Så tittar jag när X är två också så går jag till röda. Där är den. Så är det negativ Och Sen går vi till B. B. Vilka X är f av X är lika med G av X. Det betyder den röda eller den blåa. Och den röda träffas någonstans. Så har vi som jag ser, det finns två där de träffas. Så nämner jag except 1 och except 2 det är bara benämning. Så där träffas de. Vad är expoder? Det är det 0. Och här träffas de också. Vad är expoder? Det är 3. Och sen, vi C, sedan frågan. Är G av fyra större än F av fyra? Om man tittar på fyra där, X som är fyra, där är F av fyra. S, X av G av fyra. Och här är... Där. Där. nonsens. Så ser ni att den här är större än den där. Den här är negativ fyra som är i på den och där är noll. Då är det större. Svaret är det där. Ja, ni kan motivera, ja, ni kan motivera så här, g av 4 är lika med 0, f av 4 är lika med negativ 4 och det betyder att 0 är större än negativ 4.